Filip Ottosson efter 2-1 hemma mot Halmstad BK. Vi kan väl börja med den här sekvensen när Linnérs passning sakta rullar fram mot din högerfot. Vad hinner du tänka? Nej, jag hinner tänka ganska mycket för att det känns som att Albin har bollen i en evighet innan han släpper den. Men sen släpper han den i perfekt tycker jag och då är det bara att dra till med högerfoten och sitta och fint där i borta hållet. Får man den här känslan när bollen lämnar foten att jag behöver inte ens titta på det, jag kan springa direkt till kortsidan? Ja, men lite så var det. Man brukar känna när man får den träffen och det är skönt att den seglade in till slut i borta. Det här var en intressant match annars ur många idrottspsykologiska perspektiv. För 0-1 i paus i Halmstad PK kändes lite grann i underkant. Trots att de kanske inte gjorde så mycket chanser så kändes det som pojkar mot män. Vad tänkte du när du gick in i omklädningsrummet idag i pausen? Ja, men vi var ganska överens, alla spelare och ledarstaben, att vi var inte tillräckligt bra. Så vi sa till varandra att nu är vi på botten, det kan inte bli så mycket sämre än det här, utan nu är det dags att visa som individ och lag att vi kan så mycket bättre. Ja, vi steppar upp i andra kan man ju lugnt säga. Ja, men det ibland krävs mycket för att steppa upp. Ibland har man den här känslan av att shit, de där är bättre. Mm. Och så saknar man tron på det. Ja, men det var väl lite så. Det kändes nästan som att vi var överraskade över vad Halmstad gjorde, fast vi visste exakt att detta väntar oss. Sen så gjorde de det väldigt bra tycker jag, samtidigt som vi inte gör det speciellt bra. Det är väl en kombination av de båda. Men det var klasskillnad emellanåt, första halvlek till deras favör. Normalt sett så är det gästerna på Landskrona IP som gör mål på sin första målchans i matchen och plötsligt får massa ny energi. Idag var det ni som bara klev in i matchen helt plötsligt via Diawaras nick. Och när 1-1 kom efter dryga timmen så hände någonting. Hur upplevde du det? Nej, som du säger, det är väl, vi hade haft väl en del boll tycker jag innan målet i andra halvlek. Men det händer någonting både på plan och på läktaren, känns det som att vi enas väl kring det här 1-1 målet. Och efter det så tar vi över ännu mer och trycker in 2-1 till slut också. Och vinner var ganska välförtjänt ändå, känns det som. Ja, det vet jag inte om Haglund i Halmstad BK håller med om. Men om du får summera, sammanfatta den här årtstarten på serien. Ni vinner och vinner och vinner. Mm. Vad har du för känsla i kroppen här nu efter, med tanke på hur det har börjat? Nej, men det är bara positiva känslor. Vi har ju haft 10 matcher utan förlust. Och känns som att vi har varit förtjänt av de poängen vi har haft. Och skulle väl nu haft några till, framförallt där hemma. Sen så har vi börjat med 3 raka vinster nu efter uppehållet också, så att det känns väldigt positivt och skönt att klättra lite i tabellen. Du har ju varit rubrikernas man också under sommaruppehållet, det har ryktats om klubbar hit och klubbar dit. Du har ju kontrakt med Boys och är kvar än så länge i alla fall. Vad lärde du dig utav den där vändan som du tog i Västerås? För det kanske är lätt att hoppa på ett tåg om det väl kommer ett. Ja, Västerås-tiden var väl lite speciell. Det var ju första klubbytet som jag gjorde och det blev väl... Efter tiden Eskilsminne? Ja, precis. Så efter, ja vad var det? 18-19 år kanske i samma klubb så blev det klart att det blev en stor omställning att flytta hemifrån första gången. Och 5-6 timmar bort dessutom och till någonting som är helt nytt. Så det var väl mycket som man lärde sig både på utanför plan där och växte som människa och som fotbollsspelare och fick se fotbollen lite från ett annat perspektiv. Var utanför truppen, var på bänken, inte spela så mycket i perioder och det har ju stärkt den och det är säkert någonting som jag har nytta av idag. Men de som står där borta här och gungar på engelska, de kan väl kanske slappna av lite nu och hoppas och tro att du fortsätter i Boysen hela hösten? Ja, alltså jag har ju kontrakt både i år och nästa år så att jag har fullt fokus på att vara här. Jo, men Ekberg vet hur dollartecken ser ut också. Ja, det kanske jag gör. Men det är ju inget jag lägger fokus på just nu utan jag trivs här och kämpar på här. Så. En sommarkväll i Landskrona. 2-1 seger mot serieledarna och hjälte. Summera dina känslor med ett ord just nu. Vad svårt. Ja, du får använda fler då. Nej, men det är väl glädje som man får summera med. Det är väl det bästa jag kan komma på. Det räcker så. Tack Filip. Tack själv.